Äntligen är det dags. Den dyker upp till slut. Som du ser har burdelarna äntligen dyker upp. Det står ett par pinnar här och ett par pinnar där borta. Sen är någon pinne i bilen. Så jag tänkte att vi börjar med att gå igenom lite grann om vad vi har. Vad planen är. Och sen först och främst vad ni ska förvänta er utav det här. För att jag misstänker att den här videon kommer bli kontroversiell. Men det är okej. Jag är förberedd mentalt. Men vi lägger det åt sidan så länge. Så går vi helt lite snabbt på vad vi har här. Så uppenbarligen finns det ingen som gör en bur till en 90-tals japansk minibuss. Så nu hade jag faktiskt extremt tur i att Jocke hade köpt en bur till sin 745, den röda. Så att jag fick låna ett par bitar utav honom och prova lite grann. Och planen var att se lite grann, bara få någon typ av utgångspunkt och så kunde man kanske lära sig någonting och sen utgå därifrån. Men istället så passade 740-940 bur så pass bra att det slutade med att vi körde på det helt enkelt. Så det här är faktiskt en bur till en 7940. Så det är huvudbågen, tak, grejan, A-stolpar, med mittemellan rör och grejer. Och sen har vi ju dessutom bussens höjdpunkt här och det är ju en till huvudbåge. Som ni ser är den är ju alldeles för långt ner just nu. Den ska ju upp på några boxar. Men själva bockningen är ta mig fan. Alltså det är inte så gott som spot on. Och anledningen till varför vi har två huvudbågar är för att vi vill ha möjligheten att faktiskt sätta sätena här också. Det har varit planen från början att ha fyra säten utfall att man vill. Så därför finns det två huvudbågar. Men sagt, det är A-stolparna, huvudbåge 1, huvudbåge 2 och sen stötterna till baköver och sen emellan och den för bältena fram. Så huvudbågen är typ utgångspunkten och sen har vi A-stolparna som är, det är den enda andra komplicerade biten med mycket vinklar och den är inte 100%, den är inte lika bra som huvudvågen. Den här vinkeln här tror jag vi ska jämna ut lite grann innan vi får dit den ordentligt. Men det här är, nu ska vi genast börja hejda oss med förväntningarna. Det här kommer vara i princip så simpelt som jag bara kan göra det. Den här bilen kommer heller aldrig någonsin kunna bli späckad eller köra i någon typ av faktiskt riktig racing som behöver en någon typ av liksom späckbyggd bur. Så att det är också rakt ut genom fönstret med hela den grejen. Jag försöker inte bygga en krockbur, jag försöker bygga en rullbur. Jag tror att det är en definition som måste utpekas här. Jag försöker bara inte få taket i facet ifall jag skulle ligga på sidan. Det är allt jag försöker åstadkomma här. Punkt 2, och det är här vi börjar bli kontroversiella. För att jag tänker dra upp det på en gång för att ni som kan kommer se det här sen ändå. Men det är, vi använder sömmade rör, också kallade folkracerör, för att de är i princip inte godkänd inom någon typ av motorsport förutom folkrace. Än en gång, ja, jag vet, jag hör er, lugna ner er. Jag tänker inte säga emot, jag tänker inte försöka försvara de här rören och säga att det här är minst lika bra, för det är det ju inte. Det är ju, det var ungefär, i ren styrka är det väl 30% mindre eller något sånt här tror jag. Motsvarande osammat rör. Så om jag hade haft andra planer för bilen skulle jag nog valt de vanliga osamma rörerna. Men i prisskillnaden är så stor så att i just det här fallet kan inte jag försvara det. Men jag känner ju så här att en dålig bur är förmodligen bättre än ingen bur. Så att vi går fortfarande plus i slutet av dagen. Så det absolut första vi ska göra det är att fästa den här första huvudbågen. Jag tänker utgå ifrån den. Jag vet inte hur man gör i vanliga fall, men så här tänker jag göra i alla fall. Så först och främst. Fick med en massa plattor med burkitte. Jävla bra kit, by the way. Så jag tänker börja med att svetsa fast de här i golvet. För att förstärka golvet lite grann. Och sen tänker vi bygga boxar. Nu tänker de bli jäkligt höga här för att 740 är lite
inte riktigt lika hög som bussen, som vi kan ställa huvudbågen på. Och sen punkter vi fast den lite lätt bara, till att börja med, så vi kan börja passa in alla andra rör. Sen måste vi tänka till lite grann innan vi sätter ihop vissa grejer, för vi vill ju kunna komma åt och svetsa på ovansidan. Och det kan bli svårt ifall allting är upp mot taket liksom. Det är också en bra grej med att boxarna är så höga, att då spänner man ihop buren i underkant så att den trillar ner emellan boxen, och sen kan man komma åt och svetsa på ovansidan. Men det finns ett par saker som är lite luriga, speciellt där bak, så att vi tar det som det kommer. En liten kuk då, Micke! Åh, vad insajt inte på tuben som folk hör! Du spelar musik, du kan inte använda tuben! Jag gör vad jag vill! Kontroversiell punkt nummer två tänker jag också gå igenom på en gång för att inte behöva gå igenom det sen. Och det är hur de här A-Storps-bågarna tänker fästas i karossen. Så om vi går in och tar en titt här. Så det här är delvis på grund av limitationer med karossen och formen. Men så rör kommer komma ner här. Och sen då vanligtvis brukar man ju fästa dem i golvet. Och problemet med det här är att röret skulle ha hamnat i princip, du ser här, jag har eldat på en massa. Dels så är det ju liksom, ja, det är ju inte ett golv här, det är ju mer utav en vägg. Så att då hade man behövt bygga ut någonting, någon stötta eller någon pelare eller whatever. Annars problem är att anledningen till varför den här är helt öppen är för att här har vi bankat ut insidan djurhuset. Det här är djurhuset. Sätter jag någonting där, och vi vet ju alla hur tight det är redan. Förmodligen är det alldeles för tight och vi kommer få göra lite extra clearance här ändå. Sätter jag ett rör precis där, då kommer jag aldrig kunna svänga fullt ut sen ändå. Hade vi knäckt en egen eller något sånt där, hade vi kanske kunnat anpassa oss. Nu tänker jag göra så här. Att istället för att fästa dem ner i golvet, tänker jag fästa dem i, nu syns det dåligt, jag ska ta bort den här ribban sen. Men i den här ribban är bultad i en liten box som kommer ut här uppe. Så min plan är enkelt att förstärka den här boxen
så gott jag kan. Och sen sätta röret uppe på den här boxen i princip. Så det vi tappar i avstolpen är ungefär härifrån ner till golvet. I och för sig förstår jag inte riktigt vad den här biten gör för någonting. Jag menar, jag ser det som att kraften kommer uppifrån eftersom vi låtsas att vi ligger på taket just nu. Och jag kan inte se skillnaden i att boxen sitter här nere eller boxen sitter här uppe så länge boxen sitter fast. Så, nu var det lite tag sedan jag höll i kameran här. Jag tror det sista vi gjorde var de här förstärkningarna. Så att plåta upp till. Plåta igen sidorna för att det var ett hål i dem. Och sen två stycken triangelplattor under till. För att stötta mot lite grann. Det blev ganska bra tycker jag. Så att jag har ju tjuvkollat lite grann på A-stolpen. Eller A-stolpe-pinnen som ska vara här. Tyvärr har vi lite problem. Det här är ju som sagt en Butin 740. Så att jag visste att de här inte var riktigt 100% passform. Kanske till och med nämnde. Och största problemet är, ni ser, de går ut lite grann och sen tillbaka in. Och den där utbuktningen funkar inte riktigt i den här karossen. Jag hade ju kunnat sätta dit dem tekniskt sett, men jag hade inte varit nöjd med resultatet. Så istället tänkte jag bara fixa en rak bit rör och sen bocka en egen A-stolpe bit. För att det ser inte så jävla avancerat ut. Det ser ut som att det i princip en 45a strax över boxen och sen en 45a här uppe någonstans. Och sen då bara kapar dem till längd i princip. Det är väl klart det kanske inte blir 100% passform, men klart bättre än den där 740 och stolpen i alla fall. Så tills dess att vi har fått hem några sådana rör som inga böjer, så har jag småpysslat med annat. Till exempel här bak har jag gjort de här. Så plattor i golvet i barken och sen sitter upp till. Så jag har gjort dem. De är redo. Men jag kan inte sätta dit dem där, för gör jag det då, vad heter det, då kan jag inte dra hela buren bakåt sen så att den faller ner och jag kan svetsa ovansidan vissa skarvar. Så att de får vänta till absolut sist. Så någonting annat jag pysslar med. Jag hade några en meters bitar över som inte riktigt passade till någonting. Så att jag bestämde för att göra dem till dörrsträver, typ ish. Jag vet inte om man kan kalla det dörrsträver när de inte jag antar att de integrerar i buren via boxen, inte i själva röret, men de kommer gå från boxen till plattor in i hålet där. Jag har ju bitarna och jag kan inte göra någonting annat med dem, så att kan inte gärna sätta dit dem, känns det som. Och så passar jag på att förbereda bak också. Jag kan inte sätta fast dem än, för att det är samma problem som jag har med de här stötterna bak. Så att de är gjorda i alla fall. Så att det är bara att bränna dit dem sen när tiden är kommen. Ärligt talat är det inte ens det här jag ska göra nu egentligen. Jag borde jobba på A-stolp-bitarna, men det är ingenting som påverkar er, men det var nästan till omöjligt att få tag i några jävla rör till det där faktiskt. Så i realtid måste jag nu vänta en vecka för att få en rörbit, vilket är sjukt irriterande, men
För er så kommer A-stolparna nu. Så, äntligen. Jag vet inte riktigt vart jag lämnade av här, för att i min värld har det varit typ 2 veckor sedan jag höll på med buren sist. Och anledningen till det är en lång och tråkig historia om rören till A-stolparna. Och jag kan ju säga som så här att jag är jävligt nöjd över att det äntligen är över. Så sista biten var i princip A-stolparna. De är där. Passformen kunde ha varit lite bättre, om jag ska vara ärlig. Det är inte det att den är dålig, det är bara det att den kunde ha varit bättre. Hade jag haft oändligt med material och bättre verktyg så hade jag väl gjort ett försök till, men det har jag inte. Och som sagt, det har redan gått alldeles för lång tid åt det här, så att jag nöjer mig så här. I alla fall, nu när alla bitar är på plats, eller de som vi behöver just nu i alla fall. Nu är det ju the moment of truth, så att säga. Planen nu är ju att snäppa lös dem ifrån boxarna och sen dra alltihopa bakåt så att den ramlar av, och sen då så att vi kommer åt med att svetsa på ovansidan. Det är väl planen i alla fall. Och efter vi har svetsat hela vägen ut dem, då kan vi bara lyfta upp den på boxarna igen och skjuta den dit den ska vara och sen bränna fast den. Så det är teorin. Så nu ska vi testa det i praktiken genom att först snäppa lös dem här och försöka dra allting bakåt. Det kan hända att det behövs lite övertagning på den här bakre huvudbyggen. För att golvet, det finns inte riktigt något fall på den. Jag tror dock att vi kan, om vi övertalar med ett spännband eller någonting, så tror jag att vi kan få den till långt bak så att den ramlar ner. Bara ramlar ner här, då är det ju fine sen. Så att... precis som förväntat, vilket var en jävla tur, för att jag vet inte vad jag skulle ha gjort annars. Det var lite svårt att komma åt och svetsa ovansidan på dem här bak, för de är fortfarande ganska nära. Men förutom det så inga problem. Så allting är svetsat nu, och innan vi ställer upp den och svetsar fast den i boxarna igen så ska han få lite färg. Det är så svårt att komma åt ovansidan sen när han ligger mot taket, så att det är lika bra att passa på, antar jag. Så jag putsar av rören lite snabbt där, vart jag hämtar en burk färg, så att det här är väl
Första tjuvtitten ni kommer få på, oj, på temat som vi kommer köra med på bilen. Hur fan jag inte ens börja måla och jag har redan fått färg på mig. Det är väl bakkant man spjärnar emot. Ja, det är de bakre stötterna som kila i ja, det är lite färg på liksom. Bakre stötterna, ja precis, dra fram dem där. Fast de här är ju ta mig fan nästan uppe på. Vänta. Den här får på, och den här får på. Nu är det bara de här. Nej, vänta, han kommer. Så. Och sen. Lite. Kik nu när den här lossnar. Om jag gör så här då. Ja, fast han ska inte framåt. Det är bara den här som ska upp. Jag tänkte försöka dra in den här så blir lite mindre spännande. Så. Så. Det blir mindre spännande här bak så att vi kan få lite. Ja visst. Nu ska han framåt. Ja vi. Det borde ju vara. Någonstans här ska vi vara. Sit down, you sit down. Då var burhistorien mer eller mindre avslutad. För er är det väl en kanske lite längre episod än vanligt. För mig har det här varit en otroligt tidslösande plåga, ärligt talat. Men nu är det klart. Jag tycker det blev ganska bra under omständigheterna. Jag har också inte några som helst erfarenheter eller kunskaper om att bygga bur. Så att
Jag bara byggde det här som, ja, jag tyckte det var rimligt. Kan ha helt fel, använd inte det här som en guide. Oavsett om du har rätt eller fel, bra eller dåligt, spelar ingen roll. Nu är det klart, avslutat. Till och med målat. Och som sagt, ni här är en liten sneak peek på temat som vi kommer att köra med framöver. Jag är så taggad på att få börja lacka och hålla på med utsidan, men tyvärr har vi massa annat jobb vi ska göra först. Och härnäst på listan med jobb som måste göras. Känns som att vi borde avsluta drivlinan här. Nu när jag känner mig säker på att bilen inte bara tänker flyta ut när jag kapar ett stort hål i mitten av den, så känns det som nästa logiska steg. Om ni kommer ihåg så hade vi lite kranbekymmer i och med att lådan är inne i bilen och bakaxeln är under bilen. Jag tror inte jag är jättebekymmer dock, men man har haft fel förut och nu är definitivt inte tillfället att stöta på några nya problem, för vi siktar officiellt på att vara klara till ett event den 15 maj. Så att vi har, enligt planering så kan det precis gå, men det får inte vara mycket motstånd i alla fall, för då stupar det fort med tiden. Så nästa video kommer förmodligen handla om det, och det här är slutet på den här videon. Ni är välkomna att gå ner i kommentarsfältet och kommentera över att jag inte kan någonting och har byggt en dödsfälla. Jag menar, det tänker ju inte ändra någonting, det sitter ju här nu och döden låter inte så illa emellanåt, så att... Men nu ska jag börja kapa golv, antar jag, så att... Tja då!